Varmt välkomna till andakt, frälsarkrans andakt i Mariakyrkan i Skogås. Idag är det midfastosöndagen och temat för dagen är livets bröd. Midfastosöndagen, tänker du, lite konstigt, diffust namn på en dag. Men det är faktiskt så som det låter. Midfasto, vi är mitt i fastan och det är söndag. Alltså midfastosöndagen. Den pärla vi ska fokusera på idag är den blå pärlan. Och det är bekymmerslöshetspärlan. Och när jag ser själva frälsarkransen så brukar jag fundera på de ord som en präst sa tidigare till mig. Om hur den uppstod, hur den kom till. Och då var det så att Martin Lönnebo, biskop Martin Lönnebo, blev skeppsbruten. Och hamnade på en ö mitt i Medelhavet i Grekland. Och ni kanske inte har varit skeppsbrutna, jag har inte varit det. Men om man är skeppsbruten så är det ju en del känslor, kan jag tänka mig, som kommer upp. Och det är rädsla, det är oro och ångest, möjligtvis ängslan. Och då fick han idén om att skapa ett armband, ett slags radband, ett hjälpmedel för bön. Och man kan ju tänka sig att det inte fanns allt för många olika pärlor eller stenar att välja mellan, utan han tog de som han hade i sin närhet. I det här fallet så blev den blå, för bekymmerslöshet. Dagens evangelietext handlar om brödundret från Johannes evangeliets 6:e kapitel, där Jesus och lärjungarna mättar 5000 enligt Bibeln. Jesus ställer en provocerande fråga till lärjungarna. Hur ska ni kunna köpa bröd till alla de här människorna? Han sitter redan på svaret, det får vi veta i evangelietexten. Och lärjungarna, de resonerar som att ja, det kommer inte ens räcka med 200 denarer. Och 200 denarer var väldigt mycket pengar på den här tiden. Jesus satt inne på svaret på den här frågan. Och lärjungarna, de kom fram till att de inte visste hur de skulle lösa det här. Och vart vände de sig då? Jo, de vände sig till Jesus. Jesus blev den som fick lösa problemet. Och den här berättelsen kallas ju för brödundret. Det är ett av alla under som Jesus gjorde. Bekymmerslöshetspärlan kan vara bra att ta till om man vill vända sig till Gud med någonting som är väldigt svårt. Men också någonting som man är väldigt glad för. Och i det här fallet så har jag min son med mig. Och bara han är ju ett exempel på just bekymmerslöshet. Men också bekymmer, såklart. Att bli förälder är någonting som är oerhört stort. Och när du kommer hem efter en dag på arbetet som kanske har varit full med saker att göra, så rinner allt det där ändå av en när ens barn kommer fram till en. Samtidigt som det finns en dubbelhet i det här med att vara förälder. Alla bekymmer försvinner samtidigt som det kommer upp andra bekymmer. Så bekymmerslöshetspärlan, den kan du greppa om det är så att du känner dig full med bekymmer, men också bekymmersfri och vill skänka en tanke, be en bön till Gud. Är det så att du inte har någon egen frälsarkrans hemma, så är du varmt välkommen hit till Mariakyrkan för att hämta din egen. Låt oss be. Herre, du kan styra min själs farkost långt bättre än jag själv. Stå upp, Herre, och befall mitt hjärtas upprörda hav att vara stilla, så att jag ostörd må blicka upp till dig och finna vila och ro i dig. Låt mig icke föras hit och dit av irrande tankar, utan låt mig lämna allt annat för att se och höra dig. Sänd din helige ande till att ständigt bo i mig och gör mig till ditt tempel och din helgedom. O Gud, du rike givare av goda gåvor, uppfyll mig med dig själv, så har jag tröst och styrka, glädje och frid
till evig tid. Genom Jesus Kristus, vår Herre.